första juni, sopranstämman. Var glad min själ åt vad du har. Nu har du 100 sommardagar. Och detta är den första. När solens lopp sin ände tar. Så har du 99 kvar. Och någon blir den största. Giv noga akt på var du står. Imorgon blir medens igår. Det går så fort att vandra. Lägg märke till att vad du får är